Att vara lesande och lärare och pedagogutbúgvingina rätt väl att arbeta vid människor. Det relationella som i fokus. Och hållast det att utbúgvingin av Fróðskaparsetrum så det en yrkesrettet utbúgving. Och det vill säga att det en sammantvunnan mellan avstøyna och praxis. Det vill säga att du är lesande här så det en part av utbúgvingin att färra ut av stånar. Det kan vara dagstånar, vöggestår, skolar, serstånar av ymskonslä och röjna sig i värste. Detta för att ge några yrkesrättade rönter som skulle knyta samman vid avstøyna som själv det är en stor part av utbúgvingin. Jag vill säga att vi har två utbildningar här ute som kvalificerar till två spännande yrken som har stor tydning i samhället och som har en törv av både mannen och kvinnan.